Jag vet inte hur gammal min genomsnittliga publik är, men är det något som brukar vara extra populärt på den här kanalen så är det när jag visar upp eller diskuterar spel från min barndom. Fortsättningen på Polis 2, vars regi vi har tappat bort, är det mest efterfrågade någonsin. Och min översikt av SLD Game hamnade i fz.se. Hade jag vetat det hade jag nog ansträngt mig mer för att visa upp mer av spelet. Men jag får nog anledning att återkomma till det i framtiden. När jag var ung så var internet inte någonting man hade i fickan. Det var faktiskt inte ens någonting man hade i hemmet alla gånger. För oss som var dömda till denna tillvaro så fanns det få möjligheter att testa nya spel eller veta något om dem. Räddningen på detta var svenska PC Gamer, där vi redan 1999 kunde läsa hur coolt Duke Nukem Forever skulle vara, samt hur bra Daikatana skulle bli, samt läste recensioner på de senaste spelen som Rainbow Six och Star Wars X-Wing Alliance. I maj 1999 kom dock en bonus med på CD Gamer, skivan med demospel, guider och fusk som följde med varje nummer. Man hade tidigare bett om bidrag till vad man kallade datorspelsfestivalen 1999, där folk fick skicka in datorspel som de hade gjort med löfte om en vecka hos Target Games för att testa datorspel samt en värstingdator som NDK Europe monterat som första pris. Spelen var förvånansvärt välgjorda, även om många av dem var gjorda i Game Maker eller liknande. Min första kontakt med dessa spel var när jag var på besök hemma hos en av mammas vänner, där jag, hennes son och hans vän satt och spelade igenom dessa spel, eller rätt sagt ett av dem. I julinumret av Svenska PC Gamer samma år så utlyste således vinnarna, och för att fira att jag äntligen fått tag på dessa spel så tänkte jag gå igenom alla vinnarna i tävlingen. Resource av Jonas Engbo var ett av de mer unika spelen i datorspelsfestivalen, och jag skulle säga att det håller fortfarande så här 18 år senare. Konceptet var oerhört enkelt. Du ska samla in pengar genom att exploatera naturresurser, och det hela blir en fin balans mellan att placera ner byggnader som låter dig tjäna pengar samt att faktiskt tjäna in dem. Vad som gör spelet lite extra utmanande är den numera klassiska formen att det som tjänar in mest pengar är det du behöver investera en större summa i, samtidigt som det faktum att du måste hitta resurserna först gör att du kan förlora mer pengar än avsett. Extra credit måste givetvis ges till det awesome musikvalet och rösten som proklamerar när du kan placera ner byggnader eller i bästa CNC-maner förklarar när du behöver mer av någonting. Rent spontant skulle jag inte ha något som helst emot att se det här spelet på min mobiltelefon. Det skulle hålla för touchkontroller och ett klart bevis på att ett spel överhuvudtaget inte behöver vara avancerat för att vara roligt. Super Bowl av Fredrik Emanuel får uppenbar credit för den fyndiga introsekvensen och namnet som för många amerikaner inte alls har något med bowling att göra. Det här är en kompetent bowlingspel vars största behållning nog ligger i reaktionerna figuren gör efter varje serie. Även om det är roligt och lite svårt i början så är det dessvärre lätt att lära sig efter en kort tag hur man ska göra för att få ett så bra resultat varje gång. Vilket gör att när man spelat sig mätt så finns det dessvärre inte mycket mer man kan göra. De för tiden fina animationerna och 3D-figurerna kan dessvärre inte kompensera för brist på gameplay. Urban av Jonas Borgström och Thomas Nyberg är helt klart det blodigaste bidraget, men det är också lite symboliskt för den edge som svenska PC Gamer gärna haft under alla sina år. Urban var en klassisk 2D-shooter som handlade om en cyborgs vilja att ta en mycket blodig hämnd på de forskare som kidnappat och skapat honom. Spelet är mycket enkelt att spela och inte komplicerat på något vis. Dess styrka ligger snarare hos den atmosfär som skapas av den oerhört välgjorda introsekvensen och musiken. Spelmässigt var spelet kompetent och föll inte i den klassiska 2D-fällan. Du kunde röra dig upp och ner för att mer effektivt kunna bekämpa dina fiender.
Det får också stora bonuspoäng för att vara ett av de få spelen på listan som faktiskt försökte bygga en ordentlig historia kring varför du agerade som du gjorde. Även om det är väldigt mycket Hulk Smash kring det hela. Kommer ni ihåg Liero? Om ni inte gjorde det så var det en fin Worms-kopia som i princip inte krävde något alls av datorn och var därför väldigt poppis på skoldatorer. Det var något man spelade mot sina polare på samma dator och sedan kom för sent lektionen. Battle Tanks av Rickard Wallin och Birger Kron följer samma enkla princip. Två stycken spelare med varsin stridsvagn sittandes vid samma dator som ska försöka bekämpa varandra genom att hamna i position och sedan skjuta så mycket det bara går. För att göra det hela lite intressantare kan man dessutom hitta power-ups som ger din studsande ammunition vissa fördelar. Spelets enda brist är att det inte kräver speciellt mycket taktik. Det är att hitta rätt vinkel och brassa på. Du får sällan något ut av att försöka undvika skotten, utan det gäller bara att skjuta först. Om du inte är en konsolbonde och bekant med Spyro the Dragon så är antagligen din första undran vad i helvete Åby Entertainment rökte när de kom på det här spelet. Om du spelat Spyro the Dragon, vilket du borde, så inser du att det är en smått kärleksfull parodi på spelet med vibbar från både Dragon's Lair och Mario på Nintendo Entertainment System. I korthet spelar du som en ung snorvalp vars värld invaderats av drakar varpå du gått och blivit en själv. Det är således upp till dig att ta dig ner i katakomberna och bekämpa det nya hotet mot jorden med möjligheten att hoppa och spruta eldklot som några av dina förmågor. Trots att jag anser att spelet är lite för lätt för att vara underhållande så går det inte att förneka att det är ett mycket ambitiöst plattformsspel som verkar ha en hel del kärlek bakom sig. Av den anledningen är det inte så konstigt att det vann bonuspriset i hela tävlingen förutom att bli röstat till en andra plats. Årtal innan Axel F skulle få för sig att fullständigt förstöra soundtracket från snuten från Hollywood så innebar signaturmelodin något annat. Det innebar en match på liv och död. Det innebar att nu skulle skolans gamers samlas kring datorn och turas om att mötas vinnaren. Spelet Final Fight av Robin Nordberg och Sebastian Jonsson. Trots sina likheter med Battle Tanks så krävde The Final Fight ett visst mått av strategi från spelarna. Ammunition var begränsat, att röra sig ur vägen för skott var oerhört enkelt och man var ofta tvungen att jaga pickups för att få mer hälsa och ammunition för att stanna i striden. Man kunde dessutom skjuta ner fiendens skott med sina egna, vilket gjorde att ingen av spelarna hade någonting att vinna på att bara rusa mot den andra rakt på. Tack vare detta blev spelet i mina kretsar rätt populärt, framförallt då ett PlayStation eller en internetuppkoppling inte fanns närvarande. Vem som helst kunde lära sig att spela det, även om det krävdes finess för att bli bra. The Final Fight var helt enkelt för bra för att inte vinna hela festivalen, och tillsammans med Resource och Urban var det här spelet som tog upp mest av min tid veckorna efter att jag fått mitt eget exemplar av MyCD:n. Spel var dyra, och kunde man få någonting hyfsat gratis, ja men då spelade man det.